Hej och välkomna till Luka 2. När ni kommer hit så har ni parkerat där ute. Man går in och här inne är inte lyckat att köra in. Jo, de första dagarna kan det vara när vi har väldigt eller lite mindre kunder. Då kan man köra in här, men annars är det bäst om man håller där ute. Man kommer här. Här vid denna sidan brukar vi ha en korvgubbe. Och det kommer vi till att ha i år också. Jag tror han är igång den 26 eller något, i den här stilen. Sen har vi avstängt här så att vi kan köra, så vi får fri passage, så vi kan köra emellan här. Så att, men som sagt, ni ser, här är inte så stor plats här på gården. Men är ni här några av de första dagarna när vi har öppnat, då går det bra att även parkera här. Så hjärtligt välkomna!